Ja, kjære venner, da står vi her nå med seniorherrer i nordisk, og seniorherrer, de gikk jo da kortprogrammet i går, og foran meg så står Jimmy Karlsson fra Sverige. Og Jimmy, kan ikke du fortelle litt hvordan det gikk i går? I går gikk det sådär, jeg misset det på første lotsen, så at jeg misset litt poeng der, men annars var det helt ok. Ja, hva ble poengsen da? 42 noe ting. Ja. Og så har vi da i dag er det friåpning. Og hvordan har det gått ut på isen i dag? Det gikk enda helt ok, ja, på lange også. Så. Ja. Når det gjelder da din totale sum nå under nordisk, hvordan ser du på det i forhold til sesongen 2009-2010? Det er ganske bra poeng nå. Jeg har jo vært litt høyere tidligere på sesongen, men det er jo helt ok. Ja. For å prate litt, for jeg har aldri intervjuet deg før ut. Nei, jeg har ikke. Men det er en ære. Det er ikke så ofte en norsk reporter for intervjuet en mannlig senior konståkere. Vi har bare en junior, så det er rett inn til Norge. Hur er leget til Sverige nå med mannlige konståkere? Vi har enda en del. På seniorklassen er det ikke så mange, men vi har litt under fra ungdom og junior og sånt der. Ja. Var det från Sverige kommer du? Nära Göteborg, lite norr om Göteborg. Lite norr om Göteborg. Stenungsund. Stenungsund. Ja. Ja. Samma som de som har den Expo Vision här ja. Yes. Med, ja, ja, du känner dem? Ja, vi bor nästan grannar. Ja vel. Ja, men det är bra. Ja. Hur kom det sig att du blev intresserad av konståkning? Det var väl egentligen min mammas fel eller vad man ska säga. Ja. Hon som ville att vi skulle prova åka och ja. Jag hade ju först hockeyskridskor, men sen så var det en tränare som tyckte att vi skulle börja prova. Mm. En pappa var först väldigt emot det, men... Han ville spela ishockey, ja, du skulle spela ishockey istället. Yes. Ja. Men nu är det mest han som sitter och kollar. Ja, det är det. Ja. Tycker det är roligt. Ja. Så. Ja. Vad är dina mål med konståkning nu? Ja, utveckla så mycket som möjligt och se hur långt det räcker, liksom. Det här, har du varit med någonting internationellt? Något annat än det här. Ja. Nordiska förra året i Sverige var det då. Mm. Sen har vi varit lite i Danmark och runt om i Norden och sådär. Mm. Hur är träningsmängden för dig som är vuxen? Vi har ungefär 12-15 timmar is i veckan. Mm. Och lite fys och sånt också. Ja. Driver du någonting med ballett också? Nej, vi har dans 2 gånger i veckan också. Ja. Men Jimmy, då får jag önska dig till lycka med din insats här i Nordisk. Tackar. Och så hoppas jag att jag talar ofta med dig framåt. Yes. Att vi får besöka dig här i Norge. Amen. Det är ju kort väg. Ja. Det är ju det. Det är väldigt gott. Tack så. Tack själv.